Hej! En liten video om Archimedes princip igen. Den här gången har jag hittat ett nytt material, lera. Väldigt användbart för man kan forma om det så här och jag har försökt att göra två lerklumpar som ska väga lika mycket. Vi kollar det först. Den här som är formad som en boll väger 40 gram. Och den här som är formad som en skål väger också 40 gram. Så det är samma lera, det är samma densitet i materialet. Det skulle kunna vara av stål också, men det är lite svårt att forma om. Jag kommer lägga dem i vatten, som ni ser där, två bägare i bakgrunden. Och de är av samma volym, de där bägarna. 200 milliliter. Och då kan ni fundera på vad som händer om jag lägger leran i de här skålarna med vatten. Ja, funderat klart. Vi lägger ner bollen. Den sjönk som en sten och ni ser att vattenytan nu har stigit nästan 100 milliliter. Så stor volym hade den där bollen. Nu lägger vi ner skålen. Lite försiktigt och hoppas att den flyter. Jajamensan, det gör den. Den flyter och man kanske kan se att vattenvolymen är lite högre. Svårt. Men det Archimedes princip säger är att vikten av det undanträngda vattnet ska vara lika mycket som leran. Då flyter den. Så vi måste samla upp där och för det behöver vi ett annat typ av kärl. Så jag byter kärl. Så kollar vi. Tillbaks igen. Jag har ett lite mindre kärl och där har vi en sån här vägare med pip som vi ska använda oss av. Jag ska först väga det här kärlet. 49 och sen så ska jag nollställa det så att vi tar bort vikten av kärlet. Eller den lilla bägaren. Okej. Här har vi bägaren med pip som är fylld ända upp till vatten. Och sen så ställer jag den här under. Och så lägger vi i bollen. Och ser hur mycket vatten som pressas undan. Den vägde ju 41 gram. Det var ganska mycket vatten som rann ut. Vi får se. Det här är precis, tror jag, så att den sjönk. Då borde det vara lite mindre vikt på vattnet. Ja, ganska mycket mindre. 33 gram vägde vattnet. Nu byter vi och så lägger vi leran som är formad som en båt och ser om vi får ut mer än 33 gram vatten. Okej, vägaren här, nollställd, ställer den under, så ska vi samla upp vattnet som rinner ut när vi lägger ner den lerformade båten. Vi får se om den... Oj. Ja, den flyter i alla fall och den sitter inte fast på kanterna. Det är precis så att den får plats där. Vi måste vänta en liten stund för vi måste samla upp varenda vattendroppe, det är viktigt. Och den här leran vägde då 41 gram. När vi hade format den som en boll så pressade den ut 33 gram vatten. Får vi se vad som händer nu då. När vi har format den som en båt. Okej, jag har droppat klart. Vågen är nollställd. Det står minus 49 där. 44 gram vägde vattnet. Förut var det 33, nu är det 44. Och leran vägde 41. Det betyder att mer vatten har nu pressats undan här. 44 gram. Vikten av vattnet är mer. Och därför flyter leran. Och detta är Archimedes princip. Vikten av det undanträngda vattnet. Om den är lika stor. Eller mer än föremålet som ligger i vattnet så flyter det.